så här och välkommen tillbaks till en video. Det var ett tag sedan jag la upp någonting på min kanal. Men jag är tillbaks. Yay. Och något jag är sjukt tacksam för är att när jag slutade hade jag 11. Eller när jag tog min paus på typ 10 månader eller något. Så när jag slutade hade jag 10 prenumeranter eller 11. Nu har jag hela 22 prenumeranter och det är helt sjukt. Liksom, jag har inte gjort någonting, men nu ska jag börja igen i alla fall. Och det känns kul, så att om ni tycker att det är kul att jag är tillbaks, lämna en kommentar, tryck tumme upp och prenumerera. Så är det att nu prenumerera. Ja, då så bra. Och jag tänkte helt enkelt bara säga att jag kommer lägga upp videos en gång i veckan på den här kanalen och försöka med en gång i veckan på en annan kanal som det kommer finnas länk i beskrivningen till. Jag ska försöka lägga upp videos på lördag. Nej, jag ska inte lägga upp videos på lördag. Jag ska lägga upp dem på måndag. Jag ska försöka med. Så det var allt för mig. Och hej då!